Andningen är en väldigt central men komplex funktion i vår kropp. Och många patientgrupper har problem med sin andningsfunktion. Att fysioterapeuter jobbar med andning, det har nog inte varit så allmänt känt. Men det har framkommit nu väldigt tydligt under pandemin. Vi har varit en självklar del för patienter, svårt sjuka patienter inom intensivvården i det akuta skedet. Men också jobbat intensivt med rehabilitering när patienterna har legat på andra avdelningar på våra sjukhus. Vi jobbar också med patienter med post-covid, med de symptom som man kan ha efter sin covid-sjukdom, både om man har legat på sjukhus eller om man har vårdats hemma. Resultat från vår forskningsgrupp på just post-covid-patienter har visat att man kan ha kvarstående väldigt komplexa bekymmer efter man har tillfrisknat från sin ursprungliga infektion. Jag forskar också inom andra områden inom andning, till exempel hur olika operationer påverkar andningen i efterförloppet och operationer både i bröstkorgen och i magen. Hur olika andningsträningsmetoder påverkar vår kropp och effekten av dessa andningsträningshjälpmedel eller tekniker i samband med till exempel operationer eller vid olika skador och sjukdomar. En god andningsfunktion är viktigt genom hela livet, både om man har någon sjukdom eller om man är frisk.